Idag ska vi göra den här lilla flugan, hundhalsband. Den är väldigt lätt att göra. Du behöver mäta omkretsen på din hunds hals. Så du får mäta på hunden som ska ha halsbandet. Och se hur många centimeter du behöver. Så då börjar vi med att göra så många luftmasker som du behöver. Så att det passar hunden eller katten. Gör så här tills du får den längd du behöver. Gör den så lång som du behöver. Och nu ska vi göra den här lilla böjen. Som passar till knappen. Så då behöver du ha din knapp och testa hur många du behöver för att det ska passa. På just din knapp. Så nu ska vi göra det här. Så då ska vi göra 6 stycken till. Sex stycken. Så en stolpe. Då har vi gjort det här knapphålet. Nu ska vi fortsätta att göra en stolpe i varje, hela vägen bort. Så vanliga stolpar hela vägen. Hela vägen bort. Nu ska vi göra själva flugan. Nu har vi gjort klart bandet. Så lämna en ände att sy fast knappen med och fäst ändarna. Så får du klippa här. Så ska vi göra flugan. Så då gör vi 14 stycken. Du får göra vilken längd och höjd du vill ha. Stolpar. Hela varvet. Så gör vi 2 stycken luftmaskor. Vänder. Och så stolpar hela vägen igen. I alla varv tills den blir så lång som du vill ha den. Sen stolpa i varje. Och så 2 luftmasker när du vänder. Så fortsätt på samma sätt tills du har 7 stycken varv eller så lång som du vill ha den. En stolpe i varje. I 7 stycken varv. Nu har jag gjort 7 varv. Hur flugan är den storleken.
kan göra den i vilken storlek du vill ha. Nu får du klippa här och så fästa trådarna. Så ska vi göra den här sista delen. Och sen är den färdig. Nu ska vi göra den här sista delen. Som håller fast flugan. Så syr vi här bakom. Så det håller sig fast. Så då gör vi 11 luftmaskor. Du kan ju mäta och se så att det blir, så att det räcker runt för dig. Elva stycken. Och så stolpar tillbaka. Och så klipp tråden, men fäst den inte än. Så sätter vi på flugan här och så tar vi den sista delen. Och sen syr vi fast på baksidan. Och så sätter vi fast en liten knapp. Så är den färdig.